Snackisen Popular 2024 har Sofia klippt page. Prinsessan Sofias frisyr får alla att undra. Polarprisgalan 2024 är i full gång på Grand Hotel i Stockholm och hela kungafamiljen finns bland de 500 festsugna gäster som just nu firar priset med en gallabankett i Vinterträdgården. Prinsessan Sofia var bland de sista att anlända, iförd ett dramatiskt svart fodral och med prins Carl Philip vid sin sida. Till detta bär Sofia en ovanligt exklusiv och limiterad aftonjacka från det lilla svenska ateljémärket Nummerotter, något som superfashionistan Sara Williams och hennes kungliga modesajt The Royal Sendai var först med att avslöja. Prinsessan Sofias frisyr på Polarpriset 2024. Men det var ändå prinsessan Sofias galafrisyr som stal showen på röda mattan, och som, så här långt, är kvällens stora snackis. Hennes annars så långa hårsvall slutar ju plötsligt ovanför axlarna. Så är det premiären för en ny kunglig frisyr som vi ser här ikväll. Och har prinsessan Sofia i så fall klippt page? Ja, även om det ser så ut så kan det faktiskt vara Sofia som lurar oss lite med sin intrikata look. Det går inte riktigt att avgöra om hårfrisören har varit framme med stora saxen, eller om det i själva verket är en härlig retrofrisyr med finurligt invikta lockar, som Sofia premiär går i Polarvimlet ikväll. Fortsättning följer.